är det för något? Nej, jag kan också vara med. Kolla här, Tussy, en jättepinne. En jättepinne. En jättepinne. Åh, oh, en jättepinne. Åh, oh, en jättepinne. Åh, oh, det är din pinne, din pinne. Aj, aj, aj. Åh, oh. Oh, det är en fin pinne. Åh, oh, det är en fin pinne. Ska jag ta den? Ska jag ta den? Det var en fin pinne, ja. Mm-hmm.